Hej och välkomna till Biskopsarna där vi idag kör våran egen corona-tv. Vi sänder idag live här från Mälarens sköte. Och jag heter Minta och idag sitter jag här med Hjortfia. Vi satt hela natten idag och så pratade vi om den svenska kulturskatten. Evert Taube, han är missförstådd. Alltså folket i stugorna, de tänker inte, tänker jag. De bara lallar med. De förstår inte. Du förstår vad jag menar. Denna vispoet, denna svenska mästare, han var estradör, han var sjöman, han stod där med lilla lutan på den stora scenen, han var i blickarnas fång. Kärt barn har många namn. Alltså han var både horbock, han var suput, han var tjuv, han var ja, jag vet vad du är på väg allt nu. Feminist. Det såg jag inte komma, men ja. Ingen kunde väl så Evert sätta sig in i situationen i en kvinnas intellekt och tankerum? Nej, nej. Jag tänker, det täcka könet. Alltså ingen kunde som han liksom från ett inifrån perspektiv ändå gestalta kvinnan. Och nu tänker jag på den här stulen melodin till låten Flickan i Havanna. Är den stulen den? Ja, precis, precis. Vi har ett klipp här från Flickan i Havanna. Du ska få min röda ros. Jag är vacker, du är ung. Sjung av hjärtat, sjung. Vill du bli mitt hjärtas kung? Har du pengar i din kund? Jag är vacker, du är ung. Sjung av hjärtat, sjung. Titta, här har vi ju Peppe och Torbjörn. Hörrni, kom in och samtala med oss. Vi sitter här idag och pratar Evert. Feministen. Ja, samma, jag sitter här och nagelfar Flickan i Havanna. Ja, Evert och horan. Där Evert blottlägger den nakna sanningen bakom en prostituerads vardag. Till tonerna av den frireligiösa dängan. Är du glad av hjärtat nöjd från 1873? 72, va? Ingen kan så som Evert förstå den utsatta situationen. Ja, men jag tänker på den starka texten i Flickan i Havanna där han beskriver denna unga, vackra, panka kvinna, va, som möter denna brunstiga sjöman och erbjuder sin röda ros. Titta. Och sjömannen, va, som är helt utan likvida medel, håller fram ur sin sjömansjacka en rubinring. Va? Och flickan, hon blir ju överväldigad, såklart. Den här ringen är nu värd minst 15 pund. Och efter avslutat samlag så tar hon emot ringen och bestämmer sig för att behålla den. Alltså det måste ju vara en oerhört vacker ring. En oerhört vacker ring, tänker jag. Och en investering att luta sig emot. Och med råg i ryggen så fortsätter hon sen sitt liv som nattfjäril. Det får en att tänka ett varv extra. Att Evert implementerar budskapet i en väldigt enkel melodi som man har snott för att skolbarnen ska förstå och inse vad de verkligen sjunger på skolavslutningen. Jag känner att jag vill utbringa en skål för Evert Taube, feministen. Ja, skål för Evert, feministen. Det får mig att tänka på en annan stark text med samma melodi. I ett hus vid skogens slut, liten tomte tittar. Är det Evert som har skrivit den? Men vi bryr sig, är det starkt så är det starkt. Liten tomte tittar ut. Åh, det är så starkt med symboliken, alltså med haren som räddas av tomten mot från jägaren. Haren skuttar fram så fort. Vinkar upp en kör. Hörrni, vi ses igen nästa vecka. Då kör vi igen. Då pratar Evert. Vi pratar Evert. Föräldrar. Vi pratar föräldrar. Vi ska få.